Hej, jag heter Susanne Faxnell och jag ska presentera data på miljögifter i marin biota. Och det är data som jag har tagit fram tillsammans med min kollega Anne Sörensen. Här kommer först en karta på våra övervakningsstationer som sträcker sig från Kindbäcksfjärden uppe i Bottenviken och hela vägen ner längs med Östersjön och ut på västkusten. Och vi samlar in flera olika arter, men sill och strömming är de vanligaste. Och mycket av det jag kommer presentera idag berör främst sill och strömming. Jag går direkt in på lite resultat och trender. Och först kommer metaller. Och det är trender från de senaste 10 åren. Fokus kommer vara ganska mycket på de här nyare trenderna. Men jag kommer även att presentera en del längre tidsserier eftersom vi har på vissa stationer väldigt långa tidsserier. Här har vi en heatmap för metaller. Och på x-axeln så kan man se ämnena. I det här fallet så har vi då de olika metallerna. Och på y-axeln så har vi stationerna. Där de är klumpade per art. Så att sill och strömming kommer överst. Och sen så kommer de andra arterna längre ner. Och röd färg illustrerar, eller ska visa, en ökande trend och blå färg är en minskande trend. Om vi har stjärnor i så är det tyder på att det är en signifikant trend. Och tittar man bara generellt så här på metaller så kan vi inte säga att vi ser några generella trender. Däremot så om vi fokuserar på kvicksilver här. Som är inne i den här gröna rutan. Här ser vi både röda och blå rutor. Och en hel del signifikanser. Så det betyder ju att här har vi både uppåtgående och nedåtgående trender. Och om vi går till de lite längre tidsserierna då. För kvicksilver så har vi Engskärs klubb i Bottenhavet. Och norra Landsort i norra Egentliga Östersjön. Där vi har data från 1980 fram till idag. Och sen har vi Väderöarna i Västerhavet där tidsserien börjar 1995. Och vi kan ju se då att trenderna och halterna varierar över tid. Och vi verkar ha det är en ganska stor mellanårsvariation. Och vid Engskärs klubb där hade vi väldigt höga halter på 80-talet, men de halterna minskar ju väldigt mycket. Även om de fortfarande ligger över det gränsvärdet, den här gröna rutan som är för kvicksilver. Vid Landsort så ser vi en minskning över hela tidsperioden, men sen så har vi också en ökande trend här de senaste 10 åren. Vi kan se hur den här röda linjen här går upp. Och samma typ av trend ser vi också här i Västerhavet, att det ökar de senaste 10 åren. Någonting som vi inte riktigt vet varför det är så. Om vi tittar på de klorerade pesticiderna. Så generellt så minskar halterna vid i princip alla stationer och i alla olika arter. Vi har ju också väldigt långa tidsserier för de här ämnena och där ser vi också över hela tidsperioderna minskande halter. Det här är ett annat sätt att se på data. Här har vi gjort trender på bassängnivå. Där vi helt enkelt har tagit alla de stationerna som hör till en bassäng. Det som man såg i början också den här kartan. Där har vi då delat in dem i olika bassänger. Så att vi har använt trenderna för de olika enskilda stationerna. Och gjort en generell trend på bassängnivå helt enkelt. Och då kan man ju se här att halterna, det här är DDG och KCB. Att trenderna visar på nedåtgående halter. Förutom i Västerhavet där vi har uppåtgående. Och om det är sträckad linje här så är det en signifikant trend. PCB:er. Här man tittar så
generellt för de flesta stationer och arter så har vi nedåtgående trender. Men sen så har vi några undantag där ni ser att det är ganska mycket rött. Och det är framför allt sill och strömming från Holmöarna och Väveröarna. Där vi har uppåtgående trender. Vi ser även liknande trender, framförallt för Holmöarna, för andra organiska miljögifter. Och den troligaste förklaringen, åtminstone det vi kan se i våra data, är biologiska faktorer. De här fiskarna är äldre än vad de har varit tidigare. Och de är ju då även större och fetare. Och det här innebär ju då att i och med att de är äldre så har de också då kunnat ackumulera de här miljögifterna under längre tid. Även här så kan man se på bassängnivå hur trenderna ser ut. Framförallt minskande trender. Men även här, precis som för pesticiderna, så har vi ökande i Västerhavet. Och den stora möjligaste förklaringen är väl att det ökar i Väderöarna. Och vi har ganska få stationer i Västerhavets data. Om vi tittar på dioxinerna. Så ser det ut så här. Och generellt så ser det ut att minska. För de flesta dioxiner och på de flesta stationer. Men vi har några undantag då. Här har vi Holmöarna igen. Strömming från Holmöarna. Men sen har vi även ägg från Strandskata. Där halterna ökar. Tittar vi på de bromerade flamskyddsmedlen så ser vi generellt minskande halter. Man kan ana, även om det inte är signifikant, att de ökar i Holmöarna och även lite för Strandskata. Tittar man på de längre tidsserierna för bromerade flamskyddsmedel så har vi Ängskärsklubb från Bottenhavet här. Till vänster så har vi BD47 och till höger har vi HBCDD. Halterna av BD47 var väldigt höga i början av 80-talet vid Ängskärsklubb. Men de har gått ner och då i takt med att man började fasa ut det här ämnet och sen så småningom så förbjöds det. Och samtidigt då, när man började fasa ut det här, ja, då började man producera ett annat bromerat ämne, HBCDD. Det kan man ju då se här hur halterna 80-talet var låga på HBCDD, men sen så ökade de fram till ungefär 2000. Och därefter har de här halterna också börjat gå ner. Nu är det här ämnet också förbjudet sedan en del år tillbaka. Den sista ämnesgruppen som jag tänkte presentera idag är perfluorerade ämnen. Och här är det väldigt glädjande att se att halterna faktiskt går ner för många av de här ämnena som vi mäter. Och på de flesta stationerna. Tidigare har inte vi kunnat se att det går ner så mycket. Så det är jättekul. Och går man in och tittar på de längre tidsserierna här. Här har vi Ängskärsklubb från Bottenhavet och Landsort från norra egentliga Östersjön. Så ser man, trenderna ser ganska lika ut med, på de här lokalerna. De ökar från 80-talet fram till ungefär 2010 och därefter börjar de gå ner. Och vid Ängskärsklubb så ser vi även nu en signifikant nedåtgående trend. Så att de här ämnena är på god väg att gå ner. Så. Det var allt jag hade att säga.